Om nakenhet, och så ska det bli. Jag ska välkomna Patrik Steon upp på scen. Och det finns så många sätt att presentera Patrik Steon på, så jag vet inte vart jag ska börja eller sluta. Men jag brukar kalla Patrik för den svenska anfaden till queervisningar på museer. Efter hans tidigare arbete på Nationalmuseum. Patrik har inte bara praktisk erfarenhet av de här frågorna, utan du har ju också en forskningsbakgrund och har tittat på queera perspektiv i konstvetenskap och konsthistoria. Mm. Mm. Och nu så är du chef på Thielska galleriet och intendent, ska jag säga. Mm. Och fokuset nu för den här presentationen, det är sommarens utställning på Thielska. Vi ska ta utgångspunkt i målningen Flottans badhus och diskutera queera blickar genom queerhistorien, nakna män, likheter mellan garderober och museimagasin. Kan det bli mer spännande? Varsågod Patrik. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja, jätteroligt att få komma hit och prata i ett sånt här sammanhang verkligen. Det här är ju frågor som jag har varit intresserad av jättelänge, och att det blir en sån här stor uppslutning. Det känns verkligen att man har kommit någon vart. Det händer saker i det här området, så det är jätteroligt. Och ja, queersalsa, liksom, hur toppar man det kan man tänka. Men är det något som kan toppa dansande män, så kanske det är nakna män i alla fall. Vi får se i alla fall. Och som sagt, det som jag vill prata om idag är ju då specifikt ett exempel då på hur man kan arbeta. Och det utgår då ifrån den här målningen av Yrsen Jansson, Flottans badhus. Och det var ju då en utställning på Thielska galleriet i somras som heter Badande män, Jan Hetala och Yrsen Jansson i dialog. Och början till den här utställningen, den går egentligen mycket längre tillbaka i tiden. Det började när jag började skriva min avhandling i konstvetenskap på Stockholms universitet. Min avhandling blev färdig 2006. Och den heter Nakna män, maskulinitet och kreativitet i svensk bildkultur 1900-1915. Man ska vara specifik när man gör, när man skriver sin avhandling. Man ska också välja ett ämne man är intresserad av. Det är tips. Man håller på med det 4-5 år. Liksom. Men nakna män funkade för mig i alla fall. Det kan jag väl säga. I alla fall då, ganska snart så förstod jag ju, eller visste jag ju, att den här målningen var ett centralt studieobjekt för mig. Någonting som jag liksom ville arbeta med i avhandlingsarbetet. Och den finns då på Thielska galleriet och har funnits där ända sedan 1907. Jag ringde upp till Thielska galleriet och bad dem att få se den här målningen, för den hängde inte framme, den hängde i magasinet. Och jag kom fram till receptionen eller någonting i den stilen. Det var i alla fall någon som svarade telefon, och jag förklarade att jag ville se målningen och kanske titta i arkivet om det fanns några brev, om det fanns några dokument, någonting mer. Och det svaret som jag fick var att det vi visar, det hänger framme, och i övrigt har du ingenting här att hämta. Det var det svaret som jag fick då, och liksom ända sedan dess har jag liksom tänkt två saker, kan man säga. Dels att Thielska galleriet behöver nog öppna upp sig lite grann. Och det andra var ju förstås att den här målningen måste ju få komma ut ur magasinet. Och nu när jag är chef så får jag bestämma hur det ser ut, helt enkelt. Och då så bestämde jag att den här målningen ska upp i magasinet och den ska in i den permanenta hängningen. Och för att göra det här ordentligt så
har jag arbetat då tillsammans med en konstnär som heter Jan Hetala, samtidskonstnär med finsk-svensk bakgrund. Han kom till Tidiska för att berätta lite vad han hade arbetat med på sistone. Och bland alla de olika verk som han visade för mig så fanns det några teckningar som just var inspirerade utav den bildvärld, det där baduniversumet som fanns runt Eugen Jansson. Och då förstod jag att det här är ju den rätta personen att samarbeta med. När vi tar upp målningen ur magasinet, då ska det manifesteras med en samtida blick. För det är ju så som jag verkligen vill arbeta med Tidiska galleriet också. Även om grunden och utgångspunkten och basen, det är huset, samlingarna, konstsamlingarna, familjen, historierna från sekelskiftet 1900, den historiska kontexten. Men att göra det spännande idag, att göra det relevant och akut intressant, akut för samtiden. Och här hade vi då verkligen ett sånt tillfälle att kunna lyfta upp den här målningen och manifestera det. Och mycket riktigt så fick det också ett väldigt stort genomslag i medierna då när vi tog upp den här målningen i början på sommaren. Och då började vi också nysta lite mer i den här historien. Hur hade det gått till när Flottans badhus försvann från väggarna? För tittar man då när Ernest Thiel, konstsamlaren och bankiren som ligger bakom Tidiska galleriet, samlingen där, när han köpte in den här målningen, det var 1907, samma år som den tillkom. Han köpte den direkt och han hade den under hela sin tid på Tidiska galleriet uppe på väggarna. Om man tittar på ritningar över hur det såg ut då på 20-talet när det lämnades över till staten, då så ser man att på ena väggen så är det fullt av Eugen Jansson-målningar. På den andra motsatta väggen var det Edvard Munch-målningar. Så Edvard Munch och Eugen Jansson var de två stora giganterna för Ernest Thiel. Och den här målningen hade en hedersplacering i den stora Munchsalen då, mittemot Munch. 1907 då, fram till 20-talet var det, och sen så är det ju då, hänger den framme till någon gång på 70-talet. Och då bestämmer man sig för att hängningen på Tidiska galleriet ska moderniseras. Tidigare så hade man ju haft en sån här mer klassisk salongshängning. Man fyller väggarna från golv till tak. Överallt där det finns ett utrymme ska man sätta upp en tavla. Då ska man gå över till en mer sån här modernistisk frimärkshängning. När man har ett smalt urval, målningar som hänger på rad med mycket luft mellan varandra. Och då gör man ju också ett ganska snävt, estetiskt baserat urval. Det är i alla fall det man säger, att det är av estetiska skäl som ett konstverk kvalar in eller kvalar ut, så att säga. Och det här konstverket då, tyckte man då, nådde inte upp till den estetiska standarden. Och det här är ju då intressant. Sen dess då, sen 70-talet har den förvarats framförallt i magasinet. Den har visats på tillfälliga utställningar. Den har lånats ut. Det har också varit tillfälliga utställningar inne på Tidiska galleriet där den har visats. Men den har inte varit en del av den permanenta hängningen sen dess. Men som sagt, man börjar ju fundera då under 70-talet där. Var det verkligen så att det bara var de estetiska skälen som gjorde att den åkte ner? På 1970-talet var också då som det kom fram mer kunskap om att Eugen Jansson hade varit homosexuell. Det är också på 70-talet som gayrörelsen växer sig ljudligare, synligare i samhället. Plötsligt så framstod det här motivet inte bara som liksom en soldyrkande grupp män som råkade bli avbildade, utan kanske var en del av ett annat sammanhang också. Det sociala sammanhanget, det kulturella sammanhanget runt omkring. Och en slags konflikt kring det här då. Varför togs den ner? Och riktigt har vi inte liksom kunnat lokalisera exakt när den togs ner. Vissa säger att det var Ulf Linde som gjorde det. Andra säger att den redan var nere när han kom. Så det är fler som gör anspråk på att ha varit den som tog ner Flottans badhus. För att berätta lite mer om historien bakom målningen då, så målades ju den här målningen på Flottans badhus som låg på Skeppsholmen här i Stockholm, strax nedanför det som är Moderna museet idag.
Eugen Jansson var ju själv en friluftsmänniska, så han älskade de här badhusen. Och när man läser brev och dagböcker bland de andra konstnärerna i hans kretsar, så står det där att vill man träffa Eugen Jansson, ja, då ska man gå till badhuset. Där träffas han säkrast. Om han badade eller stod på huvudet eller gjorde någon annan sån här fysisk övning, det var liksom beroende på humöret. Men vad som är intressant är att Eugen Jansson också använder badhuset som en arbetsplats. Som en plats för kreativ inspiration. Det är här han observerar alla de här nakna männen. Det är här han också lär känna flera av de här männen då. Matroser och sjömän som han sen bjuder upp till sin ateljé. I ateljén så beskrivs det hur han uppmanar alla att klä av sig nakna. I ateljén har han också ställt fram träningsredskap som de kan använda fritt som de vill. Och medan de vandrar runt och använder de här redskapen så observerar han, skissar. Han gör oljeskisser, oljemålningar som han skissar. Han gör också andra sorters modellstudier, teckningar som vi ser här. Och det tas också en hel serie av fotografier. Och de här fotografierna, de upptäcktes då kring 2000, slutet på 90-talet. Då hittade man dem på KB i ett arkiv som inte tillhörde Eugen Jansson, utan som tillhörde en konstnär som heter Nils Santesson. Han tillhör ju en av de män då som här vid sekelskiftet 1900 blir fällda i domstol för homosexuella handlingar. I hans arkiv hittar man de här bilderna. Så man kan tänka sig att de kanske för Eugen Jansson tjänade delvis som en slags konstnärligt skissmaterial, konstnärlig inspiration. Men att de också cirkulerade i de här kretsarna av homoerotiskt intresserade män, också som en slags halvpornografiska bilder. Badhusen blev ju vid den här tiden, kan man säga, dels en plats där det här vältränade, muskulösa mansidealet slog igenom som ett slags normativt ideal. Men det var också en plats som var subversiv. Det var i badhusen och i omklädningsrummen som män som älskade män träffade varandra och hade tillfällig sex. Och här ser vi då Eugen Jansson själv nere till höger, helt avslappnad i sin nakenhet, solbränd över hela kroppen, ingen badbyxlinje överhuvudtaget. Han står och rullar en cigarett som han sen också röker. Jag försökte faktiskt lägga upp en av de här bilderna på Facebook då, under det att vi hade den här utställningen där vi hade med de här bilderna, men ni kan förstå att de blev borttagna. Ja. Här är Eugen Janssons självporträtt. I ett självporträtt kan man ju berätta någonting om sig själv, om sina hobbies, om sina intressen. Eugen Jansson var ju väldigt intresserad av kläder, som ni ser. Han är faktiskt klädd i en sån här reformdräkt från tiden. Linnekostymer, sandaler, det här, när man skulle liksom kasta korsetter och snäva kläder. Han var ju också friluftsmänniska, men det är ju förstås de här nakna männen som är attributen för hans intresse, kan man säga. Och vid sekelskiftet 1900 så var det ju en balansgång för Eugen Jansson. Att å ena sidan hänge sig åt sina konstnärliga passioner och sina konstnärliga visioner som också hade den här erotiska komponenten. Eugen Jansson tog ju med sig sin ateljé till badhuset. Men han tog också med sig badhuset hem till ateljén. Han upplöser lite grann gränserna mellan sin arbetsplats och sin rekreation. Ateljén blev också en raggning. En plats för möten, på samma sätt som då badhuset blev en plats för kreativ aktivitet och för skapande. Och det där är ett väldigt spännande och intressant och modernt sätt att arbeta, skulle jag säga då. Flera samtida konstnärer som också är intresserade av det där, HBTQ-konstnärer som är intresserade av det, att låta sina erfarenheter från ett liv utanför heteronormen flöda in i konstnärskapet, gestalta de här erfarenheterna, minnena, det som inte kanske alltid får plats i arkiven, det som inte får plats och tar gestalt i skriven form, utan som uttrycks på ett annat sätt, i bilder, i känslor, i förnimmelser, i erfarenheter.
Och på det sättet så kan till och med då Eugen Janssons målningar för 100 år sedan gå genom tid och rum och på det sättet gestalta samtida erfarenheter, nutida erfarenheter. Ja, det här är ett exempel på hur det här var en del av en större bildkultur runt omkring, där just vältränade, starka män blev en slags normativ bild av hur män såg ut. Det här är en bild ur Hemmets läkarebok från 1903. Och den föreställer Eugene Sandow som var tidens mest välkända atlet. Och så då får han figurera i den här boken under rubriken Manlig kropp. Så att, ja, undrar man hur en manlig kropp ser ut, ja, då var det så här liksom. Men ingen hänvisning till att det var en extremt tränad kropp som man fick se, utan nej, bara en manlig kropp. Ja, i alla fall. Knut Nyman var ju den modell som Eugen Jansson också levde tillsammans med. Han var skriven i ateljén. Och det är han då som står till vänster upp i den här bilden. Och det finns brev där Eugen Jansson har skrivit att han blev bjuden på middag hemma hos någon arkitekt här i Stockholm. Och så hade han frågat om han fick ta Knutte med sig. Men det fick han inte. Och då blev han så sur så att han stannade hemma. Så det finns ju mängder utav de här historierna. Men det är just det här som då Jan Hetala också blev inspirerad utav. Att som samtida konstnär också titta tillbaka på konsthistorien och hitta sina förebilder, hitta sina valfränder, en valt släktskap, en vald förebild. Han ger sig in i Eugen Janssons universum och plockar ut bilder och använder en slags sin egen blick som en konstnärlig metod också. Vad är det som är fokus i de här bilderna? Hur kan man omtolka dem utifrån den homoerotiska blicken? Att ta fasta på det. Så som sagt, det här är ju verkligen då ett sätt för att göra Eugen Jansson aktuell idag. Att visa hur hans sätt att arbeta också inspirerar dagens konstnärer på olika sätt. Och med den här målningen så hade vi då möjligheten också att öppna upp Thielska galleriet för många olika sätt att se, många olika perspektiv. Och det blev verkligen en viktig symbolhandling att visa att nu är Thielska galleriet öppet för alla sorters perspektiv, alla sorters blickar, kritiska, beundrande, ironiska, alla sorters blickar på de här nakna männen, möjligheter att granska. Och också då att visa på det här enskilda föremåls potential att göra, i det här fallet då, den svenska konsthistorien lite mer mångfaldig. Att visa på att det var inte bara de där heterosexuella familjefäderna som var konstnärer, utan var en hel, det här är ett exempel på många, många olika positioner som är det som har format den mångfaldiga versionen utav Sveriges konsthistoria. Tack! Ja, vad säger man? Jag tänker summera det här i ett ord. Underbart och bart under. Härligt, vilken härlig presentation. Vi öppnar upp för frågor och kommentarer. Jag har jobbat med den här målningen i 10 år, sen jag har säkert sett den 100 gånger. Ja, nej, men jag har ju alltid frågor. Mm. Ja, jag är lite nyfiken på det här med att då, alltså du gör ju någonstans någonting som är lite kontroversiellt. Det är en målning som har plockats undan väldigt medvetet, och så kommer du på något vis ut med målningen ur garderoben och ut med Thielska ur garderoben. Just det. Kan man säga. Ja. Hur har det här mottagits? Alltså det har ju varit väldigt positiv respons, måste jag säga, både från media och från publiken som kom. Det blev liksom stora publikskaror under sommaren.
Och jag tänker att det också, som sagt, det var ju liksom lite rubriken för det här också, att det finns någon slags likhet mellan att komma ut ur garderoben och släppa ut någonting ur magasinet. Och jag tycker att det där är liksom en viktig potential. Vi har pratat delvis idag om det där, hur man får till saker liksom utifrån och andra erfarenheter, men att man också liksom har ju en otrolig resurs i sina samlingar. Och det som ju behövs är den här kunskapen. Men i det här fallet så var det ju då att jag hade möjlighet att fördjupa mig under 4-5 år. Det är ett liksom ordentligt förarbete för att kunna göra det här. Det här är ju inte bara någonting som händer i stunden, att man går ner i magasinet och får lite feeling. Liksom. Utan det är ju liksom, det är den här kunskapen. Och det är ju också något som har kommit tillbaka under dagen som jag tycker är otroligt viktigt. Också då som akademiker. Liksom att mycket av de här historierna vi berättar, det är ju baserat på att man tar fram ny kunskap. Ny kunskap, och då kommer vi återigen till frågan om att forskning och museer kunde bli ännu bättre på att samarbeta. Det tror jag verkligen. Och att hitta de där liksom, punkterna. Hur samarbetar man på bästa sätt? Och att på det sättet göra samlingarna aktiva också. Att aktivera samlingarna. Att ha möjlighet. Det ser ju väldigt olika ut på olika museer, men på en liten institution, vi har ju ändå möjligheten att kunna släppa in forskare relativt enkelt i alla fall i samlingarna och hålla dem tillgängliga för en större publik. Och den där öppenheten tror jag också liksom genererar ny kunskap i sig. Men det är ett handfast tips. Öppenhet, öppna upp samlingarna och välkomna in kompetensen och expertisen. Gå på djupet liksom. Det är ju det som jag alltid liksom vill komma tillbaka till. Jag började väl kanske i den här queerbranschen, kan man säga, med de här queervisningarna som du nämnde på Nationalmuseum för ungefär 10 år sedan är väl det. Queervisningar är också ett effektivt verktyg, men man ska inte bara ha ett verktyg i verktygslådan, eller hur? Alltså att man alternerar på det här sättet, tar fram nya saker ur samlingarna, tittar på det som redan är framme, ny kunskap, gammal kunskap. Alltså jag tror att man måste våga pröva många olika sätt. En blandning. Har du förslag på ännu fler verktyg som du tycker att museer bör anamma? Jag vet inte, alltså det som man ju tänker är så här, ja, men att våga arbeta lite experimentellt, hur man nu gör det liksom, men att, att man ska inte vara låst i, som vi hörde förut idag, att det alltid måste leda fram till en utställning till exempel. Att det kan vara en visning minst lika mycket värd som en utställning med liksom rätt innehåll. Och så var ju fallet med den queerutställning som vi gjorde på Nationalmuseum. Det började som en visning och slutade som en utställning. Vanligtvis så är det ju tvärtom i museivärlden. Det börjar med en utställning, sen blir det en visning. Men att vända på det där blev liksom ett lite mer experimentellt sätt att arbeta, till exempel. Sen är ju, som vi också återkommer till, museer är ju fantastiska sociala platser. Fantastiska sociala rum där människor söker sig för att liksom supa in saker. Förhoppningsvis att man är någorlunda öppen liksom, när man går till ett museum. Både socialt och för kunskap. Och kunna använda den där kraften, tror jag, den där drivkraften. Det tror jag också vore kul att liksom, titta mer på. För det är ju så som jag tänker med en sån här utställning. Då. Kanske på ett sätt en nischad liksom, bögutställning på ett sätt. På många sätt. men att man genom att visa på en lite mer liksom specifik position när det gäller skapande, när det gäller betraktande, så öppnar man också upp för att det här är en position. Det finns många, många fler som är minst lika specifika, minst lika intressanta att fördjupa sig i också. Så nyfikenheten, att våga vara experimentell. Vad tror du, har vi högt nog i tak på våra museer, eller är vi för fokuserade på att vi alltid vill göra rätt? Ja, just det. Nej, precis. Alltså, där måste man ju balansera, verkligen. Att göra rätt är ju liksom, kanske, kan ju vara hämmande. Det finns en risk för att det kan bli hämmande. Samtidigt så finns det ju också mycket
inspiration i att hämta i såna här utbildningar, medvetandehöjande utbildningar som vi hörde om. Alltså det är ju också en inspirationsinjektion, tänker jag. Men jag tycker att man ska våga prova liksom, men i de här dialogerna, och inte liksom, man ska inte strunta i att göra rätt. Men utifrån det som en plattform, våga sig på olika saker. Våga testa, vara aktivt lärande och... Eller hur? Ja, det tror jag. Gud vad spännande. Har vi någon fråga eller kommentar nu? Nej, det är solklart. Vad härligt. Tack så... Ja, men där har vi en fråga. Ja. Vad är nästa motiv eller nästa ämne som bör få komma ut ur garderoben? Just det. Det är ju bra. Vad har vi mer i magasinet som behöver outas? Ja, alltså... Det nästa som jag kommer arbeta med i alla fall, då är det ju en samtida konstnär som har hittat, eller vi känner ju till det här, men att Ernest Thiel skrev sånger och han har hittat olika bottnar i de här sångerna. Så det kommer han lyfta fram i ett slags audioguides konstverk som ska utveckla audioguiden som forum också. Så, här. Så att det är ju ett sånt projekt, men jag tänker också i samlingarna så... har ju vi andra saker som också behöver outas, så att säga, inte bara inom queer-perspektivet. Vi har ju till exempel en målning som heter, eller en skulptur som heter Negern. Vi har en annan som heter Lappen och en tredje som heter Spansk dvärg. Och att jobba med det, liksom, att hitta ett liksom historiskt och respektfullt sätt att berätta om de här titlarna, att de är tillkomna i en viss tid, och samtidigt som sagt skapa en miljö där alla känner sig välkomna. Alltså hur hittar man den balansen? Det här är frågor där jag inte riktigt har landat liksom, men som där det finns mycket att ta fram ur garderoben, tror jag. Just det. Eller hur? Ja, som sagt, man är aldrig färdig, eller hur? Det är liksom, ju längre man kommer så får man se det som en plattform också och jobba vidare ifrån. Nya avstamp. Vad härligt. Tack så otroligt mycket, Patrik Steon, Tidska galleriet. Tack.